Generellt kan man ju säga att våra piloter drar ut på tiden. Jag tror att jag flera gånger har nämnt att det tar normalt sett mellan 12 till 24 månader från det att vi har träffat kunden tills dess att vi gör den första installationen och drar igång med våra rollouts. De här processerna blir definitivt mycket längre nu med den avvaktan och den osäkerhet som finns i marknaden. På toppen av det här så har vi också det faktum att de kunder som faktiskt bestämmer sig för att gå igång väntar och drar ut på att börja sin utrullning. Och det följer egentligen det mönster vi ser även från befintliga kunder, att när man är i en sån här situation med en osäkerhet runt vad som kommer att hända framöver, ja, då blir investeringsviljan, framförallt hos de stora integrerade kedjorna, mer återhållsam. Ja, vår bedömning är inte att vi håller på att förlora marknadsandelar. Under de senaste 3 åren så har vi varit större eller lika stora som SAS. Första gången vi slog SAS resultatmässigt var faktiskt 2012. Det som har hänt under första halvåret är att vi har fått stopp i en del av våra större utrullningsprojekt. Vi är naturligtvis beroende av dem, även om vårt beroende idag är mindre, så är vi beroende av att de stora kunderna fortsätter att kontinuerligt ta. Och det var ju också någonting som vi hade med oss in under det här året, som vi var överens med kunderna om att det skulle komma. Men det har inte kommit. Det har kommit viss del som skulle ha kommit under första kvartalet, kommer komma under andra halvan. Och en del kommer att skjutas in i 2014. Men på din direkta fråga så är det så här att vi har förlorat ett enda avtal till SAS under de senaste 15 månaderna när vi har varit inne och slagits mot varandra. Det var det som hände i Norge med Norgesgruppen. Där valde vi utav, ska kalla det för gross margin skäl eller ett bruttomarginalskäl, att inte gå ner till en nivå som vi tyckte var osund. När man får ett antal projekt som SAS har fått i det här fallet, som de rullar ut på samtidigt som vi får stopp, så blir det en viss obalans. Det blir en slagighet i våran marknad, och det är det vi har sett under det första halvåret. Vår bedömning är inte att vi har tappat vår marknadsposition eller att vi har tappat några marknadsandelar. Bruttomarginalen påverkas ju egentligen av 3 stora saker. Det ena är naturligtvis hur ser vår produktmix ut, där kommer grafiskt. Det andra är hur ser vår kundmix ut, stora kunder, mindre kunder, beroende på vilken del i världen vi levererar. Och det tredje är det allmänna marknadsläget. Man kan säga att det allmänna marknadsläget påverkar naturligtvis till viss del prissättningen också. Alla blir mer angelägna om att göra affärer. Tittar vi på våra grafiska etiketter specifikt så har ju de gått ner väldigt i tillverkningskostnad sedan vi lanserade det här för 6 år sedan. Och följer vi mönstret som vi har från våra segmentsbaserade etiketter, de ursprungliga etiketterna, så ser vi att de har gått ner med kanske 90% från de första till de vi har idag. Det kommer att se likadant ut på grafiskt. Men just nu är min bedömning att vi kommer att ge tillbaka det mesta av det till kunden. Därför att det absolut viktigaste för kunden just nu är att kunna göra de grafiska investeringarna. Och vi vill bjuda tillbaka för att få igång den marknaden ytterligare. Framtidsmässigt och strategiskt så är det den delen som kommer att se till att det här blir en riktig marknad över tid. Det är 2 saker som gör det. Det ena är att vi har fortsatt att investera i personal. Vi är övertygade om att den strategin som vi har att öka vår säljkår också ligger i framkant när det gäller utvecklingen är viktig för oss strategiskt över tid. Så vi fortsätter att öka i personal. Det andra är att avskrivningen har ökat. Det har att göra med att vi rapporterar enligt IFRS och när projekten är klara för lansering så börjar de skrivas av i takt med det regelverk som finns. Och det är det som har påverkat. Första halvåret är en besvikelse för oss. Vi hade räknat med att göra väsentligt mycket mer än vad vi gjorde. Och en av förklaringarna är att en del saker sköts ifrån första halvåret in i andra halvåret. Så vi kommer att leverera till exempel ut Media Saturn under andra halvåret i år. Dessutom har vi ett antal andra projekt som vi räknar med och som vi känner oss trygga vid kommer att höja både omsättning och därmed resultaten för andra halvåret 2013.